2018 ungdomar och välkomna till Gubbhyllan. Idag har vi dessvärre kommit fram till Ted Gärdestad. Det är ju absolut inget roligt öde på något vis. En unge flickidolen och tonårspopparen från Sollentuna som dessutom har rankat Sverige tvåa i tennis efter Björn Borg. Och som så småningom blev schizofren. Det finns inget roligt i hans öde, men det är lite roligt att han på 80-talet under sin tid som sökare valde av alla sektorer på jorden att åka till en som låg i Oregon och som leddes av en man som hette Bhagwan Shri Rajneesh som klurat ut en jättefin lära som bland annat gick ut på att alla skulle bära vinröda särkar. Det var det den läraren gick ut på. Han hade kommit på olika visdomsord som livet är här och nu. Tack för den, Bhagwan. Det var han som gav Ted Gärdestad namnet Swami Sangha Upasani. Ted gick ut i tidningarna och sa att Ted är död, men Swami Sangha Upasani lever. Det är ett namn som är betydligt svårare att säga än till exempel Ted. På den här lilla ranchen i Oregon, 26 000 hektar, bodde alltså Bhagwan och Ted och Bhagwans 93 Rolls Royce. Där jobbade Ted som DJ fram till den dagen då FBI kom och stormade arrangen. För det visade sig att Bhagwan inte bara var en snäll gubbe i turban utan han var också skattesmitare och illegal invandrare. Så åkte Ted hem och så gick det som sagt som det gick. Och jag har inte så mycket att säga om det här fast ärligt talat Ted. Om du nu var en sökare, var du tvungen att ta en sekt på andra sidan jordklotet? Var du tvungen att göra det så svårt för dig Ted? Kunde du inte bara nöja dig med Lions? Lions har ju också färggranna kläder. Jag har gula vindjackor. De har också en lära som bygger på floskler. We serve är ju deras visdomsord. De kallar också varandra för festliga namn. Leffe, Kjelle, Bosse, Janne, Lasse, etc. Dessutom har jag tagit reda på att de har ett lokalkontor i Sollentuna, vilket betyder närmare. De träffas på Scandic Hotel första onsdagen varje måndag, samling i puben en halvtimme innan. För helt ärligt Ted, var du tvungen att göra det så himla svårt för dig?